Ska vi öppna balkongdörren så att det kommer in ljus? Visst. Jag kommer ihåg som Lady. Första natten, jag letade och letade efter hunden. Han hade krypt in i min väska. Det var ju samma, precis samma färg som Lady hade. Och gud vad jag letade efter henne. Ja. Där ser du. Vad fin hon är. Det där kommer från.